Hello. Nu när allt är som vanligt igen ska vi byta jul. Julen står inte längre för dörren. De ska stå innanför dörren. Och jag behöver inte med Stick of Truth längre heller. The Stick of Truth. Eller Pokey Pokey Sticks. Utan nu kör vi som vi ska göra. Kan hålla en... Nu behöver vi inte den här. Okej, det är tvärtom. Just. Ja. Pokey Pokey Pokey. Ja. Den kan vi kasta nu. Och så kör vi på. Ja. Det är den här jävla. Är den tillräckligt? Nej, det är fel. Man skulle egentligen ha handskarna. Men var är de då? Var är de då? Jag vet inte. Är det så du gör? Jag tycker handskarna är långt bort. Tillräckligt långt bort. I... Fem. Ja. Jag känner det också. Ja. Det där gick ju ganska snabbt. Vilken ska jag börja lossa på då? Ja, vi är ju inte klara. Du tittar så du ser... Ja, jag säger det. Vi får tvätta oss sen. Ja. Oj, vilken miss. Vi ser. Nej. En gång till. Nej. Ska jag göra? Det är fel avstånd. Nej, jag tror det är sten under där. Hitta. Nästa. Ska vi lite till. Nej. Jag får ta fram kastkniven istället. Här har vi. Titta! Nu satte den sig. Jag kan också. Ja. Det var byggnaden. Det var byggnaden. Den flög lite längre. Ja, typ nästan. Så. Ja, grus under. Grusen upp. Först börjar man med vassa pinnar och man täljde till med sin lilla kniv. Mm. Och sen stod man till slut och stod man med knivar. Det låter hälsosamt. Jag tror vi såg med en borskniv en gång. Oj då. Mm. Det var inte jättesmart. Folk var inte lika fjolliga förr. Nej, men man lärde sig väl och övade så klarar man av det. Man lärde sig vad smärta var. Utan... Vad har du lagt ut där? Vad mystiskt. Mm. Måste gå på upptäcksfärd. Du har kört upp och ner. Mm. Här, den sitter löst ibland tydligen. Mm. Kom och jämföra min franska bil med eran inte så franska bil. Någon påpekar. Ja. Mm. Ja, jag får inte göra vad jag vill med min bil. Det får du väl. Okej då. Men jag... därför du har gjort som du har gjort. För att du får göra som du vill. Nej, det har varit med oflit. Var det oflit att ha en plåtspade på nacken? Oflit, ja. Ja, det var oflit. Inte oflit, utan oflit. Ja. Jag tänkte att jag skulle få bort snön fort. Jag skulle ju iväg. Men jag kan inte stå och vänta så länge. Du vet ju det. Jag har inget tålamod och sånt. Men det var kallt ute. Det är ju snöskyffel då, ja. Ja, nu ska vi ta bort snö. That's what it does. Och det funkar jättebra. Så du gjorde på en egen bil? Ja. Inte på någon annan. Ja. Nej, jag skulle aldrig våga göra så på den andra bilen. Nej. Det är därför jag helst kör min bil, för att jag är lite rädd att jag ska förstöra den andra. Så här, ja, nej, men om jag inte hade haft min bil. Jag tar någon cykel, tror jag. Det är bäst så. Jaha. Oj, hur går det? Det går till skogen. Varför? Jag fick glömde lossa bultarna. Ja. Kan jag få göra det då? Gör det då. Vad är det då? Amen. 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 Men du, är det... Men du då? Är det den här eller? Mm. Jag tror det. Kolla så att det är rätt
Ja, det var rätt. Och sen så är det åt andra hållet. De satt hårt. Ja. Eller har de rostat fast? Det sitter hårt. Mm. Och så är det en kvar nu då. Ja. Ja. Gud. Nu är vi försiktiga med det. Var det för tidigt? Ja, det var för tidigt. Har han inte tålamod? Nej, det där är från jag fått. Vänta så. Det visste du redan, det visste inte jag. Så nu. Men det här är... Nej, det var dumdäck. Jag bara, är det allround-däck? Det var det icke. Nej, då skulle vi inte byta dem. Eller? Nej, då hade man inte bytt dem. Man får inte ha dumpar på sådana. Nej, det har varit specialregler i år eftersom vintern dröjde sig kvar. Ja. Ja, regeln är ju fortfarande, men det kommer inte att... en forsas lika hårt. Mm. Nej, för det måste ju vara väglaget som avgör. Mm. Ja, det är väglaget som gör det. Avgör. Ja, du hade inte heller några handskar. Nej, jag glömde dem i hallen hemma. Vi får göra som pappa sa. Vi får tvätta oss. Mm. Ja, det är tur. Nu vansläktas ju inte i alla fall. Nej. Jag kan ta dem där. Mutter. Tror ni har samma längd på hår också? Ja. Jag tror jag är lite kortare faktiskt. Mm-hmm. Ja, jag såg den här bilden på... Ja. Vad fint det var. Ja. Ja. Här står vi och pratar om ditt hår när du är här. Ja, det var jättefint. Vad var det för borste då? Jag vet inte, det är väl inte en detangle, det heter ju någonting annat. Jag har glömt bort det, jag vet det hela tiden. Nu har jag glömt bort det. Det är någon form av brunnborste eller vad det är. Det är någonting som man drar så här och sen så ska man göra lite så här. Det är alla olika tekniker och sen ser man hur det börjar locka sig och sen ska man... Kult. Ska jag hjälpa till lite eller? Det finns inte så mycket för två att göra precis nu. Nej. Kan jag gå till solen, Sanne? Så vi ser ditt ansikte lite. Ja, jag skrev ju en liten textsnutt igår morse. Så, sen så laddade jag hem en app med notblad. Jag kan ju ingenting om sånt. Men jag har lyckats få det att låta nästan så som jag tänker i huvudet. Mm-hmm. På hälften av texten. Som är 4 meningar lång. Jaha. Mm. Så den kan jag spela upp sen. Just nu är jag lite oljig om händerna. Så jag vill inte göra något annat än jazz hands för tillfället. Ja, jag håller fortfarande på med julvlogen mitt i allt det här. Ja.
Jag bara, ja det snöar, vad bra. Hela världen var förstörd. Ja. Jag bara, åh vad bra, det snöar. Ja. Det här var en bra bild då. Mm. Klia i ansiktet. Titta. Vi såg kranor på vägen mellan Göteborg och Örebro. Ja. Det var spännande. Är det vår nu? Ja. Mm. Vi spelade ett kattspel. Kattspel. Ja, det var man spelade samtidigt men lite separat. Det var inte mitt favoritspel, men det var helt okej. Men jag kom på att man skulle kunna göra den på ett annat sätt, som ett co-op-spel. Då skulle man behöva ha en platta i mitten som är lite större. För det går ut på att man ska bygga en filt med ett typ av mönster. Och så finns det olika mål. Det är hexagon... hexagonblock liksom. Och det finns typ 6 olika mönster och 6 olika färger. Och de är mixade. Så att det är 2 stycken blå plattor med blommor på. Och sen är det 2 stycken blå plattor med ränder på. Mm-hmm. Men det finns också 2 rosa plattor med blommor och 2 rosa plattor med ränder. Mm-hmm. Så att det finns liksom och gul och rosa. Och, ja, rosa är det ungefär. Men man ska... antingen följa mönster eller man ska följa färg, eller ska man följa både mönster och färg. Och sen så är det, om du får 3 stycken av samma färg bredvid varandra eller i anslutning till varandra, då får man en knapp som är rosa och värd 3 poäng. Och om du får ett visst antal i rätt mönster tillsammans, då kan du få en katt som kan vara värd mellan 3 och 7 poäng. Och då vill man samla såna här små saker och samtidigt klara av en målbild som är att runt den här hexagonen så ska det vara 2 av samma mönster och 2 av samma färg. Jaha, okej. Okay, att det ska vara liksom... Ja, det finns lite regler som man måste följa. Hur går det? Jobbar du hårt? Ja, han jobbar ju själv här borta. Inte jobba själv. Men du skulle ju ha lite olja på dem också. Vad gjorde du då? Doppade du dem? Nej. Det hällde lite. Nej, jag tippade på dunken. Mm. Tills det började rinna fram mot korken. Mm. Så doppade jag fingret så smetade jag. Jaha. Ända dit. Vad gör jag där då? Motoroil. Var är det du använde? Motorolja. Använder du motorolja? Jajamän. Doppar du fingrarna i motorolja? Mm. Fresh. Vad är det bara att göra där? Himla pannkaka var det. Vad ser du då? Men kan man inte bara luta lite och... Ja, men du får inte ha olja på backen. Tänk på miljön. Ja, men inte dina fingrar. Nej, men jag gör så här. Ja, naturligtvis. Ja, det lät ju... Så, doppa fingret lite grann. Aha. Sen har man lite på här. Ja, jag fix. Jag är ju för mig att jag fixar. Jag är ju för mig att du bara tiltar lite på den och sen höll ner skruven lite. Hade ju jag för mig att men då kanske du tappar skruven. Får du på hur mycket olja man har i dunken? Jaha, okej. Okay. Ja. Det här känns säkert gamla bättre. Det inga cancerogener i det där inte. Nej då. Här överlever vi. Får tvätta ordentligt sen. Ja. Men motorolja, vad borde det vara i motorolja? Motorolja? Är all olja motorolja? Nej. Men vet du vad? Jag hörde en viss person som bor hemma. Det jag bor. Som, här börjar med något. Som tänkte använda symaskins olja för dragkedjan. Det tyckte jag inte var en så bästa idén. Jaha, det går inte där. Alltså, symaskinsolja, det kanske är bara att min symaskinsolja har blivit smutsig eller något. Jaha, för den av sig? Ja, den färger av sig. Oha. Det vill man inte ha på andra kläder. Nej. Så då tog vi lite stearin
Det var lite mjukare typ av steril, så då funkar det ganska bra. Ja. Du bara, don't clean my things. Don't do stupid stuff. Inte i min närhet. Nej, man vill inte fläcka ner då. Nej, det vill man inte. Jo, då satt det. Efterdrar pappas... Ja. Jag är rätt person till det. Jag tror att du är stark. Ja. Har du sett de här små, korta videos när det är kvinnor som... Ah, kan jag ta ut den här? Den är så tung. Så här, hemma då, sin man. Och sen när mannen inte där, då tar de upp skärmen och bara går iväg. Vad roligt. De får känna sig behövda. Det är ju fint. Ja, måste man så klarar man det ju. Ja. Nej, men måste man inte? Nej. Och någon som är starkare också. Ja. Så so why? Ja. Det blir missfilmat på dig, Sanne. Ja, jag märker det. Jag kanske ska byta content. Content. Ja, precis. Jaha. Ja, du är duktig, pappa. Mm-hmm. Ja. Ja, hur går det, Christian, nu då? Ja, för mig går det bra. Jo, då så. Ja, och sen så är det ju... Och vi får repar. Nu oljar hon igen, eller något. Lite mockrar. Åh, nu har du fått skit på din jacka, Christian. Har jag fått skit på jackan? Mm. Skit! Också. Jag kan fixa. Mm. Jag ska försöka komma på sidan och flytta dig på dig igen. Ja. Jag bara, ja. Ja, man kan försöka komma på min sida. Mm. Men det är inte alltid det var. Oj, vad svårt det här var då. Ja, det känns ju mer som att jag är på väg med sommar. Ja. Och inte vinter. Nej, verkligen. Nej, det här var ju svårt. Så, nu. Oj. Hon säger att hon låtsas jobba. Ja, vi var ju tvungna att stänga av kameran lite en stund för att kunna prata. Men för att snacka skit. Ja. Det gör vi ju inte i vanliga fall. Nej, vi hade inte tid med däckbytet heller. Julbytet. Oh, jag vet inte. Något av det här. Kommentera under vilket är det. Däckhjulbyte. Så då? Håll in våra andra videos. Ser att vi har någon komiker i familjen. It's a slap in the face. Yes. Yes. Of course it is. Oh yeah. Vad händer om jag tar den här handen och lägger på huden? Ja, vad säger pappa då? Vad säger pappa då? Om du lägger den på din hud? Nej, på huden. Inte på huden. På hoven. Där, mitt på. Det är inte så glad. Nej. Men du har ju en bil det som är alldeles repig som du kan göra det på. Ja, vi kan ju kolla in. Jag kan fylla i de vita reporna. Med... Men jag har väl inte repor på din? Nej. Den är bara lite fransk. I got a French one. Ha, nu är det inte så mycket kvar, pappa. Nej. Du har ju gjort 111% av jobbet. Fast det mest är jag filmat så. Ja. Hur känns det, Gisja?
kan ju inte lossa dem än, för jag har ju inte hissat upp. Jag vet. Men är det en som sitter lite väl fort? Det är lite väl klart. Oj, den ramlar ur greppet. Så. Ja, idag byter vi bara på våran bil. Ja. Ja. Jag har ju då använt mig av en auktoriserad verkstad. Du. Gå till hashtag not sponsored med ekonomen istället. Du ska ta en titt i alla fall där. Ja, ja, vi säger så. Kan titta. Ja. Kan titta på ekonomen. Mm. Och kolla om den är ekonomen. Ja, så då var det ju dina hjul bytta där. Ja. Ja. Det var ingen vanlig tradition i år. Hon svek oss. Ja. Känner du hjärtat? Ja, eller hur? Står jag här och klagar och bara filmar varenda år. Mm. Får jag nu eller? Ja. Nu, förlåt, den är jättekladdig nu. Mm. Ja, han är jättekladdig också. Så det är får vi torka av den sen? Ja. Det är så stor roll just nu. Ja, man ska hålla reda på sina vägtid. Ja. Det är bara att åka hem och duscha sen. Ja, och du som duschade igår. Ja, jag duschade imorse. Vilket waste. Jag har inte duschat. I'm for the win. Nu vet ni alla det. Det var ju onödigt. Ja, men jag tänkte att det skulle bli kallt ute. Du vill inte stå med blött hår. Nej, det vill man inte. Och så vill jag med... Det heter inte... Det heter inte Derma Brush heller. Det låter ju som något helt annat. Den heter borsten. Jag tror ju att jag har lockigt hår, eller vågigt hår, så jag försöker hålla på med en borste. Ja, men du får kolla vad det är för någon borste, för jag har ju som pappan. Jag ska titta sen på mobilen på bilden om jag kommer ihåg. Ja, jag vet du har ju som pappan, så att då borde du kunna få fram. Ja, jag försöker. Och det var utan produkter i hans hår. Ja, det är som en äkta sjöman, vågar i håret och vatten i knät. Så vanligt, helt oväntat. Jag var inte omlätt då. Ja, vad säger du? Solen skider både på ont och på god. Men nu är vi klara med julbytet för i år. Så att jag hoppas det håller till hösten. Det gör det nog. Mm. Det lyser nog på den gode här borta. Ska jag vara någon där? Ja. Ja, tack. Ja, men, vad tänkte du förut annars? Ja. Schysst. Finns det fler människor på jorden? Eller finns det inte? Nej, vi är ensamma, vi tre. Ja. Ja, nej, men vi tackar för den här videon. Tack. Peace. Peace.